3.04 eller 3.07 i matte 1 var röd, 3.08 i matte 1 var gul. Willy ska åka till Stockholm. När han har åkt 4/5 av sträckan har han paus. Hur stor del av resan har han kvar? Så har vi, kom ihåg att vi har 4/5. Där är med någonting och svara en hel. Eller 5/5. Eller en hel. Det måste vara 1/5 kvar. Som ni har sagt här. Så det är inte så många kvar. Eller inte så långt kvar till Stockholm om man säger så.